Jag är på väg till Stockholm för jag ska åka till Jämtland och hälsa på morfars stuga. Och morfar är där och moster och Janne. Så det kan bli kul att läsa vägen. Jag har inte varit där på 6-7 år. Så att, det kommer bli vlogg, det kommer bli videos, det kommer bli lite olika typer av videos. Så vi får se vad det blir av helt enkelt. Jag köpte ett litet stativ för mobil nu, så det ska bli enklare att filma nu. Det är väldigt litet, men det, ja, det går att lösa i alla fall. Det sitter kvar, det sitter fast i alla fall. Så, mot Stockholm! Jag kommer ut här och fan, det är upp. Han verkar. Jag har döpt mitt nya kamerastativ till Surre. Det var det första som kom upp på min skall. Så jag bara, Surre från Neta. Han ställer upp och han är med här och nu är jag på att filma själv här för att han måste få vila och ta en verka. Så. Så att han ska vara med mig och se till att det blir dokumenterat och rapporterat under semestern. Skål på det gosse. Skål på det Surre. Och innan jag giver på tåg så måste jag käka lite så att jag har en fresh hot dog på 34 finken. Sen har jag färgkost på tåg. Just den här delen av stationen och centralen är just det som att de filmen har ett underbart liv från 1992. Där ska ni kolla. Nu är det här långfärdsresor och lite mörkare perrong liksom på något sätt. Det här är nostalgi på något sätt. I filmmässigt så. Men jag ska på vagn 4, sittplats 9. Ja, jag står och väntar på tåget. Jag har väska på en soptunna som stör. Allt är bra. Och jag är så nöjd med mitt stativ. Hoppas att det kommer hjälpa er fortsätta resa. Jag kommer åka med det här tåget som inte är på night. Enkelt men raffinerat. Ja, det är bistro, men det är inget vanligt snabbtåg. Jag vet inte fan det är ett snabbtåg, men 4 timmar och 10 minuter ska jag ta för att ta mig ut till Jämtland. Via Gävle, där jag är född, och sen Bollnäs, och sen Ånge, Bräcke, Östersund. Ånge vet jag inte, men jag vet att det enda som kommer att passera om det stannar, det vet jag inte, men låt oss se. Nästa station, Bräcke. Några minuter kvar till avgång. Jag sitter här och tar en macka. Lika bra för isen. Då är jag äntligen framme i Jämtland vid stugan och jag har inte varit här sedan 6-7 år tillbaka, något sånt. Och man kan gå här på vägen, det ska man inte göra. Jo, vad fan var det jämvuxet här? Ja, ja. Men jag får så. Då är jag äntligen framme i Jämtland vid stugan och jag har inte varit här sedan 6-7 år tillbaka, något sånt. Och man kan gå här på vägen, det ska man inte göra. Jo, vad fan var det jämvuxet här? Ja, ja. Men jag får så. Klockan är 6:06 på morgonen. Jag sovnade 1:30. Den senaste tiden, sista månaden, kanske har svårt att sova. Jag vet inte vad det beror på, men jag tror det beror på att det är så jävla ljust. Och ja, nej, men då tar jag väl en liten morgonpromenad här i älskade Jämtland. Alltså det är liksom den stora beskrivningen av själva platsen. Men sen när jag var liten och syrran var här och mina kusiner och sa, ja, vi ska åka till Jämtland.
Men gården heter Färmsta. Ligger i Gällö, Bräcke kommun. 4 mil från Östersund. Ändå är det så jävla stilla. Så här står jag på gatan. Det kommer lastbilar och sånt här. Det är så genomfarts. Men hur som av det så. Det här är en plats som betyder väldigt mycket. Och ja. Här skulle vara perfekt att prata. Så. Här har ni. Härligheten. Ja, jag har inte borta håret. Jag bara gick rätt ut. Jag bara gick. Här har vi. Jag hade på den här sidan. Jag får vinkla lite för att. Där på hörnet precis där. Där var det en liten träststuga. Ja, just med skjul bara. Och här är det. Ja. Så är det. Ingen dålig vi, ja. Oj. En klump på halsen här. Så jävla vackert där. Det här är Sundsjön. Döpt efter mig, Sundqvist. Nej, jag skojar. Där syns det. Där är stugan. Vad gulligt. Jag vänder tillbaka. Jag åker inte gå upp hela vägen. Jag vågar inte säga sagt. Fan, det är ju kryper runt björn här sista tiden. Så man, jag är inte så van med det här vilda. Jag åker inte. Så att det är svårt. Nu är vi på väg till en båtström där man ligger runt. Ja, med något grönt vatten eller en organism som gör att det blir grönt. Så att, det är spännande. Mot Forsaleden, vi ska till något grönt vatten och ligga runt. Det kan inte vara några andra intressenter här, men ja. Visst, orkar du bära med dig ditt skräp hem? Du orkar ju bära det hit. Så sant. Nu är jag nyfiken på den här gröna delen av vattnet. Och man får ju fan, kommer jag slå med brillorna snart. Jag är ju så jävla lång. Fy fan. Strumpfrieri. Wow, kolla vattnet är grönt. Här börjar ligga runt ett. Toppen går av. Ja. Här har vi Sveriges första mammut. Konstnärligt filmat i helvete. Skrimper du över lite? Fan, ta den som har lämnat det här. Här har vi det gröna. Grönblå vatten. Det är sjukt.
Jag ställde mig i Porsche som du såg. Lika bra. Jag är lite just ut. Jävla nöjd. Tisdagens lunch. Pasta. Och köttfärssås. Ett säkert kort. Ja, nu bjuder på Irish Coffee. Onödigt stark. Det var inte igår. Vad är det för whisky? Det är Jameson. Det är väl Macallan 40-årig. Ja, den. Dags för bad nummer 2. Oj, rakt ut så här tyr är det bättre. Men hur vad du går i fort nu då? Eller pyra. Ja, för... Det är så här man visar att man tappar andan. Kolla, jag tejpar. Jag var lite kallare nu än när du och jag var lite. Oj, nu går. Nu har jag doppat mig på riktigt i år. Fy fan. Fy fan. Ja, jag ska nästa du kan. Jävla fridfullt. Fin och skurr. Men jävligt. Kanske en fan först. Det går ju vad man vill. Vad fan gör du nu då? Bara arbetar. Ja men du vet, ja men alltså. Du vet att det är morfar som äger det här. Vilket? Ja. Stugan. Nej. Det. Jo, ja men ja, försök inte. Mm-hmm. Ja men varför har du lagt rabarber på diskbänken då? Jag sitter Ricken här igen och den är jävligt god. Så jag har gjort en video på den här men jag vill bara säga. Skål på gott. Grym skål. Vi har en ko här på tomten. Johnny heter hon. Ja, det här dygnet så har det präglat för öl, prat, Ingmar, musik. Bad. Nej, vi kan börja bra. Gå på en gång. Om man skulle röka den här sillen med tändstickor. Det blir ju samma sak. Matches sill. Så, tack. Ja, det var ju inte så jävla dumt. Nej, men det är god smak. För en gång skulle jag köra en sån här. Andersson. Det blir Ingmar glad. Han heter ju också Andersson. Alltså vargen är en nöjesmördare. Ja. Har ni krånglat skäret nu då? Ja, precis. Både jag och Johnny tappar ju besiken för att vi väntar in det här. Jaha, man ska ha på gassen. Ja. Nu är jag klar. Men jag vill säga en sak precis som som vi har tittat på idag. Bärmansfisk. Bärmansfisk. Bergmansfisk. Oj, ta lugnt. Oj. Bergmansfisk. Jävlar. Förlåt, det var en raritet. Vad var det? Jag tog det hela. Ja, men det var en halv. Så.